Nu tänkte jag visa ett bra recept på en saftig morotskaka. Välkommen till Andreas kök. I det här receptet så tänkte jag använda en normal stor liten bakform. Ungefär 30 x 25 cm. Vill du göra receptet i en långpanna, då tycker jag att du ska dubbla mängden i det här receptet. Och vill du göra mindre, ja, då tar du bara hälften utav det. Den här är ingen speciell. Det här är faktiskt en vanlig ugnspanna som jag har köpt på ICA. Utav märket ICA Basic. Jag använder egentligen bara den här pannan bara för att göra morotskakan till. Hur som helst, nu sätter vi igång. Vi börjar med att sätta igång ugnen på 175 grader över undervärme. Och kakan den ska gräddas mitt i ugnen ungefär 30-40 minuter. Och som sagt, som jag sagt tidigare, alla ugnar är inte likadana. Så att man får liksom testa sig fram. Du kanske misslyckas kanske första gången, så gör lite förändringar på tiden. Kanske nästa gång så kommer du säkert kanske lyckas ännu bättre. Här har jag en liten skål så jag tänkte faktiskt blanda ner 4 deciliter vetemjöl, 240 gram. Jag tycker att det är ganska viktigt att väga. Sen så har jag lite vanligt bakpulver, 2 teskedar, och det ska jag ha. Bikarbonat också, 2 teskedar. Sen behöver vi lite kryddor. Jag har kardemumma här. Det ska vi ha ungefär 3/4 teskedar. Inte mer, gärna mindre i sånt fall. Det får inte smaka för mycket kardemumma om det här. Och sen har vi lite vanlig kanel. Ungefär 2 teskedar utav det. Så nu ska jag bara blanda ner alltihop i skålen. Nu är det här väl blandat, och anledningen varför jag blandar i de här torra ingredienserna i mjölet är bara för att jag vill få det så jämnt som möjligt, och det förbättrar resultatet i kakan när den gräddas i ugnen. Nog om det. Här har jag 4 ägg, och så ska jag i med 4 deciliter strösocker och en större skål, en ganska stor skål. Den här är på ungefär 3 liter. Så äggen, socker ska jag vispa riktigt vitt och fluffigt. Och sen ska de övriga ingredienserna i. Och därför är det bra att ha en stor skål, för att vi ska i med ganska mycket morötter också. Nu sätter vi igång. Äggen vispade, så då har jag 4 stycken stora morötter. De här ska jag skala, och så ska jag riva dem i ett rivjärn. Jag föredrar att använda den fina sidan, så man får fina morotssträngar. En del vill ha på den grova, men jag tycker att det passar inte. Det blir liksom för tjockt, för stumt när man äter. Så fina sidan rekommenderar jag. Ganska mycket morötter. Det blir liksom lite sötma i kakan, och så är det ganska mycket vätska, och det är det här som gör så att morotskakan blir så himla saftig. Så nu ska det skalas och rivas.
på lite mjölblandning. Så, se till att röra ordentligt och inte vispa. Vi vill ju inte bli av med den här luften som vi har skapat. Och se till att gräva ner i botten också ordentligt. Så, nu är det här bra. Nu tänkte jag använda rapsolja. Det är det här fettet som vi ska tillföra. Rapsolja, inte olivolja eller något, för vi ska inte ha någon smak. Och olja istället för ett smör. För smöret kommer göra den här kakan väldigt tung. Och det blir väldigt stelt när smöret sedan svalnar. Så oljan, det är det som gäller. Ingenting annat. 2 deciliter. Varken mer eller mindre. Så fortsätter jag att röra igen försiktigt så att vi blandar in oljan ordentligt. Och när det här är blandat, då går jag ner med morötterna. Bakform, smörpapper och ner med smeten. Så, in i ugnen. till 40 minuter. Viktigt är att inte öppna luckan, för då kommer kakan att sjunka ner och bli väldigt, väldigt platt. Kolla till kakan i alla fall efter ungefär 25 minuter och se ungefär hur länge den behöver gå. Kakan den är klar, så nu får den stå här ungefär en halvtimme så att den får sätta sig lite. Sen kan jag ta in den i kylen så att den svalnar ordentligt, för glasyren som ska lägga på här, den är ganska värmekänslig. Den kommer smälta i sånt fall. Men annars under tiden så kommer jag ta fram smör så att det hinner att mjukas upp under tiden. Så att vi ska börja göra glasyren om ungefär en halvtimme. Nu är det dags att göra glasyren, frostingen. Så då har jag en elvisp, underlättar väldigt mycket. En liten bunke och en sil. Och en sil för florsockret. 60 gram rumsvarmt smör, så vi kan vispa det lätt. Mjukost, Philadelphia har jag valt att använda. Lite ekologiskt vaniljsocker. Florsocker. 3 deciliter ska vi använda. Och det är faktiskt ganska viktigt också att ju mer florsocker du har i, desto lösare kommer frostingen att bli, inte tvärtom. Och sen så behöver vi få lite fräschör, lite syra i det här. Och då har jag lite citronsaft. Och ja, jag vet att det är gjort på koncentrat, jag är inte dum i huvudet. Men det här är fortfarande en riktigt bra produkt. Vi behöver inte använda en riktig citron till det här. Och dessutom så är det, som jag sa, en riktigt bra produkt fortfarande. Den här flaskan innehåller faktiskt 8 hela citroner. Så att
Det är liksom inte utspätt med en massa vatten i alla fall. Så nog om det. Vi ska ta en tesked utav det här i alla fall. Nu vispar vi ihop allt där. Sådär, lite morotskaka. Det här är ju ändå en hörna, så kanske inte det snyggaste. Men the moment of truth. Jättefluffig och mjuk. Kanelsmak. Svag ton av kardemumma kommer där bakom. Nästan som lite pepparkaka kan man säga. Och sen har vi den här fina glasyren. Alltså den är så saftig. Nej, jättebra kaka att bjuda på. Det blir väldigt mycket. Man kanske får göra väldigt mycket för att den är väldigt god så att folk vill äta det här väldigt mycket. Jättegott. Jag är jättenöjd. Jag hoppas att du som tittade på det här klippet gillade det här baket. Jag hoppas jag har inspirerat dig med ett bra recept. Jag finns på Instagram, Andreas_kok. Där kommer bilder och där jag testar olika saker som jag får hem och köper. Så med allt om det, tack för att du tittade på det här klippet. Jag hoppas att vi ses snart igen. Hej då!